Jag är supertaggad. Det här är samma barndomsdröm, så det ska bli superkul. Vad har du för förväntningar då? Att vi ska överleva. Jag sitter ribban högt. Ja, jag märker det. Det är trevligt att du har såna höga förhoppningar om mig som instruktör. Ja, eller hur? Ja, så det vi kommer börja med att introducera dig med, det är 22-orna. Det är de här små patronerna. Det är en klassisk sportskyttepatron. Yes. Den är väldigt populär för just precisionsskytte och billigt nöjesskytte. När man bara vill komma ut och skjuta lite, den är väldigt billig. Mm. Sen så kommer vi stegra upp till 9mm, vilket är de här. Och det är då för det som i nationellt skytte kallas för A-vapen. Det vill säga 9mm, tjänstevapen, den sortens saker. Yeah. Och det här är då det vi kommer att skjuta på. Det här är en nationell tavla för 25 och 50 meter då, helt enkelt. Yeah. Och den är rätt självförklarande. Och sen så återanvänder man ju då tavlan genom att klistra där man har träffat. Så de små klisterlapparna som är markerade där. Och så trycker du ner knappen som jag lärde dig. Ja, yeah. Okej, då kör vi. 3, 2. Yes, nu är vapnet redo att skjuta. Ja. Yeah. För fingret till avtryckan. Ja. Yeah. Var försiktig. Jävlar! Helvete! Yes! Jag tar vapnet. Åh, jävlar! Hur kändes det där? Shit, vilken adrenalinrush, helvete! Ska vi ta de andra skotten då? 5 skott, eld! Jag bara fortsätta? Fortsätt! Då kommer vi alltså stiga upp en snäpp i kaliber, så vi kommer skjuta 9mm. Det här är A-vapen, tjänstevapen. Och till det så kommer vi använda den här pistolen, en Heckler & Koch P30. Och då ska jag stå så att jag faktiskt står nära tavlan. Wow. Helvete. Jävlar. Följ ner den här. Ja. Och efterhand, eld! Jävlar! Holy shit! Jag tar vapnet. Ja. Yeah. Jävlar, vilket drag! Alltså, shit! Ja! Ska vi gå fram och se då? Holy shit! Vad blev det för någonting? Det blev 5. Bravo! Det var bra första gången. Ja. Nice. Och så lite mer precision i det här. Kom ihåg, vänster, vänster. Tänk också på avtrycket så att du trycker av i en långsam och enkel rörelse. Så du trycker inte bara in knappen utan du liksom för den bakåt allt långsamt. Eftersom. Så pröva det en gång. Ja. Yeah. Yes, så. Och där fick du en 10. Så fortsätt skjuta. Fortsätt skjuta. Okay. Vi är inte klara. Nej. Försök göra om det. Ja. Ytterligare en 10. Se. Alltså det här är så sjukt. Helvete. Det var alltså det är mitt i fick. Alltså det gick ju. Ja, men där har vi alltså värdet av att väldigt många personer när de skjuter. Yeah. De tänker så att de behöver bara få in den här knappen, de behöver bara trycka in den här knappen, få iväg skottet så fort som möjligt. Men om man bara tar sig tiden, tänker efter, får iväg skottet så får man oftast betydligt bättre resultat. Och som vi då kan se i det här fallet. Därför att greppet var redan tillräckligt bra. Ja. Det enda vi ändrade på, det var hur du tryckte av. Ja. Eld! Tänk på trycket. Ja.
Eldepar, jag tar vapnet. Ja. Jo, men det här var jätteroligt. Vad gillar du bäst med det? Fokuset. Alltså när man hamnar typ in the zone, det är skitkonstigt. Man typ bara vet att nu kommer vi träffa där vi vill att det ska vara. När man hittar det där fokuset typ. Allting klickar, allting sitter, allting greppet till hur du ska sikta, till att du ska ta det långsamt, till att du ska kolla på tavlan, till liksom att när man hittar det där fokus, flowet, det är amazing, jättekul. Så det här är någonting du kommer göra igen? Lätt, om jag får, lätt.